Inte ja, sätt som brinner, sätt som brinner. Det ryker! Ska vi släppa ner luft? Nej, men det är lugnt. Ska vi kika eller? Ska vi öppna bara. Vi öppnar bara. Allting. Det kan vara en olycka. Vänta, är det fullt av vatten här eller? Nej. Oj. No shit, fy fan. Ja, det är bra att fläkta på med syre. Ja, det behöver det. Ja. Men det får ingen vatten här. Är det varmt? Det var inte vatten här va? Ja. Ja. Nu plockar vi in den här.